on the crowd above the world. We're not too proud to cling together. We're strong as long as we're together. Alone together, the blinding rain, the starless night. We're not in vain, for we're together. And what is there to fear? Together, our love is as deep as the sea. The great unknown. If we're alone together, great unknown. If we're alone together.
of evening that trembles on the brink of a lovely song. You are the angel moon that lights the star. The dearest things I know are what you are. Grönt ljus här. Ska vi se om det kommer lite ljud också. Det gör det. Jag vill passa på att hälsa våra stipendiater med anhöriga varmt välkomna till 2016 års kulturstipendieutdelning här i regionfullmäktige. Och vi har precis fått njuta av Rebecca och hennes jazztrio från Lunnevards folkhögskola. Jag tycker vi ger dem en jättestor applåd till.
Och förutom Rebecca Lindstedt som sjöng för oss så var det Oskar Murgård vid piano, Simon Engvall elbas och Oskar Blomqvist trummor. Och man blir alltid så himla stolt när det kommer elever från Lunnevad och spelar för oss i olika sammanhang. Och jag tror alla ni här känner samma stolthet som jag att vi har en sån folkhögskola som är knuten till Region Östergötland. Och jag tycker att vi ger dem en applåd till faktiskt. Man blir också väldigt stolt när man står och ska dela ut kulturstipendier. Och man slås av varje gång hur duktiga och talangfulla stipendiater som finns här i Östergötland. Och vilken bredd av kulturutövare som vi har i Östergötland. Regionen är riktigt rikt på kulturutövare och de ansökan som har kommit in i år har väldigt, väldigt hög kvalitet. Och det är ju jätteroligt och det får göra oss ännu stoltare. I år kom det in 113 ansökningar och det är fler än vad det var förra året. Men i år så har vi också en ny stipendieform, nyskapande projekt. Och det verkar också vara något som har varit efterlängtat bland kulturutövarna att söka. Arbetet att föreslå kulturstipendiater har pågått under sommaren. Och det är ju första gången i år som vi har en extern sakkunnig grupp som är utsedd av regionutvecklingsnämnden som har plockat fram förslag på stipendiater. Och jag är jätteglad att Carl-Henrik Svenstedt finns här från sakkunnig gruppen idag och är med vid utdelningen. Och Carl-Henrik är filmare och författare. Men vid hans sida i gruppen så finns också Marika Lagerkrantz som är skådespelare och ordförande i KLYS. Och också Elena Svenle som är museichef på Vandalorums museum. Ansökningarna har beretts efter de nya riktlinjerna som regionutvecklingsnämnden fattade beslut om inför det här året. Och till hjälp i allt arbete med de här 113 ansökningarna så har handläggare Bo Ols funnits med sina kollegor men också vår ledningssekreterare Jennifer Siljat som finns här. Och jag vill tacka både Bo och Jennifer för allt jobb. Jag ser inte Jennifer här nu men jag vet att hon är någonstans. För allt jobb som de har lagt ner inför det här. Men när man ska skriva en ansökan, och det har ju alla våra stipendiater erfarenhet av, och ni som är här har ju verkligen lyckats i det, så är det ju kriterier man ska uppfylla. Man ska vara verksam eller bosatt inom Östergötland. Man ska ha en tydlig verksamhet eller anknytning förstås till länet eller regionen. Och man ska bidra till att utveckla och förnya kulturlivet genom det konstnärliga skapandet. Det ska vara en spridning av konstarter. Det ska vara konstnärlig kvalitet, professionellt konstskapande och också de aspekter som fullmäktige har diskuterat förut här idag. Det ska vara genus, mångfald och åldersspridning. Region Östergötland har 6 kulturstipendier som är indelade i 3 olika delar. Det är 1 arbetsstipendium och summan på stipendiet är 100 000 kronor. Det är 4 kultur- och utvecklingsstipendier om vardera 40 000 kronor. Och det är 1 stipendium, det som är nytt för i år, för nyskapande projekt på 50 000 kronor. Och vi ska börja med årets arbetsstipendiat. Och årets arbetsstipendium går till Annika Bergqvist Kuppiainen. Välkommen upp Annika. Annika är bosatt på Vikbolandet, men du har din ateljé inne i Norrköping.
Du arbetar med teckning, måleri, skulptur, objekt, installation, video och fotografi. Och det är så att i din ansökan så skrev du att du vill vidareutveckla dig, metodutveckla ditt måleri. Och vad är det du tänker göra? Det jag sysslar med är en form av anamorft måleri som alltså är ett måleri som ser förvrängt ut om man tittar på det från vissa vinklar. Men visar rätt om man ser det från precis rätt vinkel. Och det jag vill göra är att göra större och på mer komplicerade former utomhus. Det låter väldigt avancerat och väldigt spännande, men det är ju precis det här som arbetsstipendiumet ska kunna bidra till. Att du får sätta av tid och engagera dig i att utveckla ditt konstnärskap. Sakkunniggruppens motivering är att Annika tilldelas Region Östergötlands arbetsstipendium 2016 för att vi vill uppmärksamma hennes uppfinningsrika konstnärskap mitt i samtiden. Hennes verk kännetecknas av humor och organilitet. Det var ett svårt ord på slutet, fast jag tyckte ditt ord om Anna Ford... Vad sa du? Morft, måleri. Visste ni vad det var? Ja, vi har fått lärt oss något nytt. Visst är det härligt? Jag tycker vi ger Annika en varm applåd och grattis Annika. Då ska vi gå över och börja dela ut kultur- och utvecklingsstipendier. Och först upp ska jag välkomna Sofia Harrison och Tia Harrison. Välkomna. Sofia och Tia är födda och uppväxta i Norrköping. Och ni är utbildade dansare. Och ni är aktiva medlemmar i Bauba. Stämmer det? Blau. Tänk, danskollektiv i Norrköping. Hur kom det sig att det blev dans för er del? Oj, svår fråga. Alltså jag började med breakdance. Och då får man uttrycka sig med kroppen och improvisera mycket själv. Och jag tror att där började det någonstans för mig. Och jag började dansa... Jag hade testat fotboll och lite olika grejer. Det var väl så där kul. Och så började jag dansa och fastna för det. Och sen blev det bara mer. Visst är det härligt. Sen blev det bara mer. Och dans är ju en av de delarna som vi har prioriterat. Att ge möjlighet att utveckla i regionen. Och det är jätteroligt att just ni är stipendiater. Och att ni ska jobba med att utveckla dansen. Och motiveringen som är skriven är att Sofia och Tia tilldelas Region Östergötlands kulturstipendium 2016 för att vi ser med glädje att ni tillsammans återlyfter och utvecklar danskonsten inom regionen. Ett varmt grattis till er båda. Nästa kultur- och utvecklingsstipendium går till Emma Nilsson. Emma kommer också från Norrköping. Ja, och du har studerat på Kapellagårdens keramikutbildning. Och du har också varit på Karl Malmstens skola för hantverk och formgivning på Öland. Sen var det någon som viskade att du har kommit in på någonting som du snart ska börja på, eller hur? Ja, jag har faktiskt precis börjat en månad nu på The Royal Danish Academy of Fine Arts och gör min master i ceramics design. Så det blir jättespännande. Vad häftigt. Jag ska inte ge mig på att försöka förklara vad det här är. Det lovar jag fullmäktige här. Kom, vi hamnar bak i draperiet här lite nu.
Jag ska läsa motiveringen. Emma tilldelas Region Östergötlands kultur- och utvecklingsstipendium 2016 för konsekvent och ambitiöst utforskande av brukskeramikens skulpturala och abstrakta former. Varmt grattis! Jag tycker vi ska dela ut sånt här varenda fullmäktige. Det är så härligt. Mycket applåder och glädje. Nästa kultur- och utvecklingsstipendie går till Marie Lenne Persson och Toste Lenne. Varmt välkomna upp på scenen. Smitter fram här i ljuset lite. Marie och Toste är folkmusiker här från Linköping som har forskat och levande gjort visor och danslåtar som tecknades redan i början på 1800-talet. Vad är det som gör att 1800-talet har varit så spännande? Ja, det är då som den traditionella musiken som har varit i levande tradition sedan flera hundra år, det är då den börjar fångas in. Och ett starkt centrum för det här infångandet är faktiskt Slaka här i Linköping. Vad härligt, jag tycker vi ger Slaka en applåd också. Och nu förstår ni när jag säger bredd, förstår vilken bredd vi har bland våra kulturutövare. Motiveringen från sakkunniggruppen är att Marie och Toste tilldelas Region Östergötlands kultur- och utvecklingsstipendie 2016 för att ni tillsammans ständigt gör nya upptäckter i folkmusikens skattkammare. Ett varmt grattis! Och då är vi framme till det sista kultur- och utvecklingsstipendiet som ska delas ut i år. Och det går till Charlotta Lilleström Hallberg. Välkommen! Charlotta är uppväxt i Linköping. Och har sytt så länge hon kan minnas. Och när jag läste det så tänkte jag, undrar vad det första var som hon sydde. Så nu tänkte jag passa på att fråga. Det första jag sydde var inte direkt någon sak, utan det var mest att få prova nål och tråd på en tygbit. Så jag provade olika stygn. Och det viktiga var att få stryka det här sen, för min stora passion var strykning. Och nu vet inte jag om det var första gången jag strök eller om det var lite senare, men jag brände mig. Så hädan, därefter så strök jag alltid med fingervantar. Ett tips ifall ni bränner er på strykjärnet. Men du har ju inte bara sytt, utan du har ju också kompletterat ditt intresse med utbildning inom slöjd, hantverk och formgivning vid Linköpings universitet. Och nu så håller du på att utforska former inspirerade av keramik. Och det låter ju också väldigt, väldigt spännande. Och motiveringen som sakkunniggruppen har skrivit är att Charlotta tilldelas Region Östergötlands kultur- och utvecklingsstipendium 2016 för att vi vill uppmuntra ett fint konstnärskap som stärker textilkonstens vackra och unika formspråk. Så ett varmt, varmt grattis! Och
Och då var vi framme vid årets nya stipendie för nyskapande projekt. Och jag hälsar kulturförgreningen Ugglan varmt välkommen upp på scenen. Och det är Rasmus Sköld, Maria Segersell, Sofia Ek och Joel Alenius. Grattis! Och jag tror, jag har varit lite så här, sagt lite fel idag ibland sådär. Så alla tänkte nog, varför sa hon kulturförgreningen Ugglan? Men det är ju faktiskt medvetet. Hur blev det förgrening och inte förening? Jo, det är ju så att vi jobbar ju med många olika kulturyttringar och konstformer. Och tänkte väl så att vi vill sprida konsten och kulturen som ett grenverk med olika discipliner och jobba med sådana projekt. Och även skapa mötesplatser och forum för konst och kultur utan kommersiella intressen. Och då tyckte vi det passade bra med grenliknelsen där. Jag tycker det är värt en applåd, visst är det? Och ni är aktiva i Vadstena med omnejd. Och precis sådana här spännande mötesplatser är ju också en del i den motivering som sakkunniggruppen fastnade för som var extra speciell. Och kulturförgreningen Ugglan tilldelas Region Östergötlands stipendium för nyskapande projekt 2016 för ett innovativt gränsöverskridande arbete som har förvandlat en lokal betongsilo till ett samtida konstprojekt. Det låter ju jättehäftigt. Jättegrattis till er och lycka till med det fortsatta skapandet. Så ska vi bara avslutningsvis få lyssna till Rebecca och hennes jazztrio än en gång. Välkomna upp. Och medan de går upp så tycker jag att vi ger alla våra stipendiater en varm applåd till. Ba-boom, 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 ba-boom
But nothing's ever good without you.